Hej och välkommen till Kalla fakta. I kvällens reportage ska vi få möta Alia Khalifa. För ett år sedan valde hon att följa sin tro och dölja sitt ansikte med en niqab, en slöja där bara ögonen syns. Men det innebar att hon hamnade i konflikt med det vuxengymnasium hon går på. Hon hindrades fullfölja sin barnskötarutbildning. Men Alia har tagit strid. Hon har skrivit debattartiklar, hon har anmält skolan till diskrimineringsombudsmannen. Hon hänvisar till religionsfriheten och hävdar sin rätt att bära de kläder hon vill. Kalla faktas Helena Gissén och Staffan Ahlström ställer i kvällens reportage frågan var gränsen går för samhällets tolerans. Alltså jag är människa. Jag har aldrig tänkt på min niqab. Alltså jag tänker inte på den. Det är ibland när man går ute och får liksom någon jättekonstig blick eller någonting, så tänker jag, vad var det med den här människan? Så det tar några sekunder när jag tänker på, oh just det, jag har niqab, just det. Jag är ju stolt över mig själv, det är jag. Och att jag står kvar på benen och att jag försöker kämpa för det här. Alltså. Men att det är lätt är det ju inte. Det första jag har köpt till mina niqaber, det var de här, alltså mörkblå och brun har jag köpt då också. Och sen så svart. Alia Khalifa är 24 år, uppvuxen i Småland och Göteborg. Som fyraåring kom hon med sina djupt troende föräldrar och sina syskon från Egypten som hon fortfarande har starka band till. Nu bor hon med sin egen familj i Rinkeby i Stockholm. Nästa gång jag åker så blir det grå och beige. Varför är det viktigt? Nej, jag tycker om att ha olika färger för jag tycker om att byta. Men jag har inte vågat köpa allting på en gång eftersom jag hade inte en niqab på mig. Så att det väger ganska mycket allt det här och tar mycket plats i väskan. Så då tycker min man att det var onödigt. Så att jag har fått så här plocka på mig lite i taget varje gång. Men nu när jag har på mig en niqab så kan jag ta för mig utan att skämmas. För ett år sedan, efter koranstudier, tog Alia det definitiva beslutet att täcka sitt ansikte med niqab där bara ögonen syns, trots att hon tycker att slöja runt håret egentligen räcker. Har man rätt slöja så ska det inte spela någon större roll, men jag tycker att niqab är någonting bra. Så att om man klarar av det så är det ju bara plus i kanten. Men du har inte blivit övertalad av någon, utan detta är ditt eget fria val, eller? Jag är den personen som skulle aldrig kunna bli påtvingad någonting. Och det vet liksom alla som känner mig, det vet de. Alia går inte att liksom förtrycka eller tvinga på någonting. Det går inte. När du nu fattade det beslutet, hur reagerade din man på det? Min man blev mig lite chockad, för han trodde inte jag skulle göra det. Nej, han tänkte verkligen att jag kommer inte våga göra det, så... Han fick bara en chock när han såg mig liksom att jag gick ut med mig. Han bara, vad gör du? Liksom, vad ska du? Men min dotter tycker det är kul. Niqaben ska alltid vara på när Alia vistas bland män som hon inte är släkt med. När hon rör sig ute eller som här åker till stan för att handla händer det att folk reagerar öppet. Inte alltid negativt, men oftast. Alltså de som kommenterar ganska mycket är äldre. Svenskar. Och sen så finns det ganska mycket invandrare liksom som tror att de har blivit svenskar. Som kan kommentera liksom att nu är vi i Sverige, nu är vi så här och så. Men alltså, det är mest de som kommenterar. Och barn då, hur reagerar de? Nej, det gäller att mamma tittar spöke, spöke. Ibland så tycker jag synd om föräldrar för de skäms så mycket. Men Johan, så får du inte säga. Men syns det är så här, liksom, väldigt så här, och gud, och så blir hon helt röd. Alltså för mig är det liksom, jag bryr mig inte. Alltså det här är ett barn. Så om ditt barn säger så tar jag inte illa upp liksom. Är det så att shopping är din stora hobby? Det är en av de starkaste, ja. Jag åker gärna på shoppingsemestern och
badsemester. Du föredrar shoppingsemester? Ja, ja det gör jag. Hej, hej. De ska jag ha. Ja, de är jättefina. Men jag, det var bara synd att jag inte hittat passande överkast. Ja, tack så mycket. Tack ska du ha. Det här är platsen för konflikten som väcker starka känslor. I januari i år började Alia på barnskötarutbildningen på vuxengymnasiet i Tensta. Idag så hade jag tänkt mig att vi skulle prata om Waldorfpedagogiken. Oh my god, nu blir jag så nervös som jag aldrig har blivit när jag redovisar. Efter några dagar kallades hon in till lärarna som sa att klädseln stred mot skolans regler. Alia erbjöd sig att ta av sin niqab när männen i klassen kunde sitta så att de inte såg hennes ansikte. Men kursen innehåller mycket grupparbeten och redovisningar och rektorn ville inte kompromissa. Då sa jag att tyvärr så kommer inte jag följa den här regeln. Jag bad henne helt enkelt skriva det skriftligt till mig eftersom jag tyckte det var diskriminerande och sa att jag skulle göra en DO-anmälan då. Så då fick jag ett brev och gjorde en anmälan. Men om nu personalen upplever att det här inte är okej och rektorn säger att vi har de här reglerna, så är man då inte skyldig att respektera det? Alltså, jag tycker att det motsäger diskrimineringslagarna för religionsfriheten och liksom min yttrandefrihet och mitt sätt att leva, så att inte ska man kränka någon annan, speciellt inte på en skola. Rektorn för Västerorts vuxengymnasium, som skolan heter, säger att hon är trött på hela frågan och hänvisar oss till politikerna i Stockholms stad som backar upp skolan. Jag tycker att man naturligtvis måste vara tolerant och att människor själva måste kunna bestämma vad de ska ha på sig. Men i det här fallet så går det ju över en gräns där undervisningssituationen blir lidande, där man inte kan ha en fullvärdig utbildning, där man får svårt med kommunikationen med den här personen. Av sex partier i utbildningsnämnden är det bara Miljöpartiet som stödjer Alias krav att få bära niqab i skolan. Jag tycker att vi inte har rätten att förvägra människor utbildning. För mig är grunden för jämställdhet, det är möjligheten till egen försörjning. Och både utbildning och jobb ökar ju kvinnors möjlighet att faktiskt ta självständiga beslut. Det är ju en väldigt stor inskränkning att neka en person utbildning. Det handlar inte om att neka någon utbildning, utan det handlar om vilka kläder som en människa själv väljer att ta på sig i olika situationer i livet. Dalia? Vem som bedriver verksamheten? Ja, det är nästan som föräldrakooperativ. Alltså det är just, de har ingen rektor. Det är vissa elever i klassen som inte har varit bekväma med det här och som har tyckt att det har känts konstigt och sådär. Mm. Är inte det skäl nog att man tar av sig niqaben då? Nej, det är inte, för att man kan inte bestämma hur folk ska se ut. Det är upp till var och en. Nej, alltså så länge som sagt det inte tar skada på någon annan, så varför ska man bry sig? Var det några mer frågor? Okej, tack så mycket. När vi pratar med folk i Tensta centrum, 100 meter från skolan, möter vi muslimer som är kritiska till ansiktslöjan. För att vi bor i Sverige, vi måste respektera svensk kultur. Sverige är 9 miljoner. Vi är muslimer, 10 000 eller 20 000 eller 500 000. Vi måste respekt. Alltså du vet... Till exempel, man ska inte få komma till ett dagis och hämta ett barn om man har niqab på sig. Jag tycker inte, absolut inte det. Så man inte kan se personen och sånt här. Men i skolor så inte heller. Men om man liksom bara ska ut och handla och så, då är det mer okej. Majoriteten av muslimerna i Sverige och i världen tar avstånd från niqab och säger att det finns ingenting i Koranen som säger att man måste täcka ansiktet. Det enda som står i Koranen är att man ska vara anständig klädd. Nalin Pekul, som själv är praktiserande muslim och har flera imamer i släkten, bor i Tensta sedan snart 30 år. Hon är mycket kritisk till ansiktslöjan som numera syns varje dag i hennes kvarter. Min rädsla är
att niqab är den, vad ska man säga, sista färden. Innan dess så ska man, försöker man flytta fram positionerna. Att ska du vara en god muslim, då måste du ha slöja. Efter det, nästa steg, ja, men ska du vara ännu bättre muslim, då måste du ha niqab. Och det är där som skrämmer mig, och därför jag tycker det är viktigt att föra den här diskussionen och debatten, så att muslimska barn, framförallt flickor, ska veta att de som säger såna här saker, de som faktiskt säger att man ska ha niqab, de står för de extrema åsikterna. Jag har själv blivit ifrågasatt gång på gång. Hur kan du säga att du är muslim när du inte har hal på huvudet? Det är ju tråkigt såklart, alltså, när det ska vara muslimen mot muslimen. Alltså, det är ju tråkigt. Men å andra sidan så grundar jag bara mig på bevis från liksom vad profeten har sagt. Och det är liksom autentiska bevis. Så att liksom det påverkar inte mig i deras åsikter. Ja, hej Pernilla, det är Antonio receptionen. Du har besök från TV4 här. På Malmö högskola finns en av landets främsta experter på kvinnans roll i islam. 1987 konverterade Pernilla Ois själv till islam och bar huvudduk i 18 år. När den religiösa övertygelsen svalnade tog hon av slöjan, inte utan vånda, och betraktar nu religion som en privat sak. Alltså jag var emot niqab redan när jag hade slöja själv, därför att jag tyckte den skapade mycket irritation och förargelse mot muslimer på ett onödigt sätt. Och jag tolkar att den som vill ha ansiktsslöja här och nu gör det inte av traditionella skäl eller att vi brukade ha det. Utan det är oftast unga eller konvertiter som är ganska radikala som gör det i någon slags religiös snobbism, skulle jag säga, elittänkande. Jag får pluspoäng hos Gud när jag gör detta. Jag skiter i vad alla andra tycker och upplever kanske inte gillar slöjan. Det är irrelevant, så det är en högt driven religiös egoism, tycker jag. Pernilla Ois menar att religionsfriheten inte är total och att samhället redan satt flera gränser för olika religiösa yttringar. Gränsen går vi tydligen då att vi tillåter att skära i pojkar, friska pojkar, men inte i flickor. Även ifall det finns kvinnlig omskärelse som är ganska mild, men vi tillåter det inte under någon form. Vi tillåter inte allt. Vi sätter djurskydd, djurs rättigheter före religionsfriheten när det gäller slakt till exempel, för att det måste ske med bedövning, även om det sker på traditionellt sätt. Vad jag vill säga är att vi måste förhandla om de här frågorna. De är inte självklara bara för att vi säger det är religion. Men om hon då säger att detta är min absoluta övertygelse, detta är jag måste få ha min niqab på mig. Är det inte hårt då att säga att ja, men då blir det ingen barnskötarutbildning för din del? Frågar vad jag tycker, tycker jag nej. Tycker jag inte. Alia Khalifa anmälde sitt komvux till diskrimineringsombudsmannen men fick ändå gå kvar trots skolans förbud mot ansiktsslöja. Men nya problem dyker upp. När det är dags för höstpraktik anvisas hon plats på en vanlig kommunalskola i Kista. Hon får själv ringa och berätta att hon har heltäckande klädsel. Vi gör hennes sällskap på vägen till det första mötet med rektorn. De ville träffa mig och prata med mig innan de kunde säga om de tar emot mig eller inte. Vad tror du? Vad har du för förväntningar? Jag har faktiskt inte satt några förväntningar för att inte liksom bli besviken eller bli glad. Alltså, jag vill inte ha förväntningar, men jag hoppas att det blir ett bra möte. Att de liksom vill ha en dialog. Hoppas du att de ska säga ja? Ja, absolut, absolut. Det är vad man vill. Efter bara en kort stund kommer Alia ut från mötet med rektorn på skolan där hon skulle göra praktik. Hur gick det nu? Ja, det var väldigt kort. Alltså de vill inte ta några beslut. De vill vänta på att utbildningsnämnden ska uttala sig. Fick du intryck att de inte vill ta emot dig här om du ska ha heltäckande klädsel? Ja, jag tror de känner sig lite obekväma med det. Det tror jag. Klasskompisarna går ut på sin 3 veckors praktik, men för Alia dröjer beskedet. Mariamme! I våras när Alia fick ordna praktikplats på egen hand kunde hon vara på en islamisk förskola i Rinkeby. En dag gör hon besök där och hänger med barnen på en utflykt till lekparken. Vad bor i din lärotta i din hand?
klockan åtta jagar katt. Hur många ungar har du? 72. Och sen? Vad säger du till barnen? Hur förklarar du niqaben för dem? Jag är muslim och jag... Och som muslim ska jag ha på mig sjal och jag har valt att ha på mig den på det här sättet. Det blir så här, jaha, okej. Okay. Det blir inte så mycket mer reaktioner från barnen. Men om papporna då kommer och du fäller ner i kabben, då ser ju barnen att det är när männen kommer som du döljer dig. Hur förklarar du det då? Jag säger bara att så har min religion sagt mig. Alltså min Gud har sagt mig att man ska täcka sig för män som är främmande, för som inte då min pappa eller min man eller min bror och så. Så jag förklarar det på det här sättet för dem. Och vad säger barnen då? Undrar de inte varför? Alltså jag har faktiskt inte haft något barn som... Alltså jag har bara haft så små barn och de frågar inte sådana frågor. Ska jag smaka den biten? Så. Mm, vad god den var! Vet du vad, jag vill nästan smaka en bulle också. Är det någon som har Stockholms stad som nu strider mot Alias niqab i klassrummet på barnskötarutbildningen har ingen officiell klädkod för skolpersonal, men däremot en del åsikter. Jag menar att man inte kan vara klädd på det sättet i våra skolor. Jag menar att niqab och burka signalerar det är svårt med signalerna i den situationen när man har de kläderna på sig, för att det är svårt att kommunicera med en person som har det. Har ni några regler för detta för personalen i Stockholms skolor och förskolor? Nej, det har ju inte varit aktuellt överhuvudtaget. Man måste komma ihåg att detta är extremt ovanligt. Men i de fristående skolorna är det inte helt ovanligt längre. Av 17 islamiska förskolor som Kalla fakta varit i kontakt med välkomnar samtliga personal i ansiktslöja om det bara tas av när man är inomhus med barnen. 8 av förskolorna har eller har haft personal som bär ansiktslöja. Detta är en nyhet för skolborgarrådet. Jag hade nog gissat att det fanns, men inte i den omfattningen som du redovisar. Men det är ett arbetsgivaransvar, precis som det är i massor med andra ställen i samhället. Men om ni kan vara kategoriska och säga att det är av största vikt att elever som befinner sig i skolans lokaler inte har sitt ansikte dolt, hur kommer det sig då att ni inte kan vara lika kategoriska när det gäller personalen i skolor och förskolor? Jag tror att vi får fundera igenom vad för typ av regelverk vi kan behöva. Men det är möjligt att vi måste ha ett regelverk så småningom som gäller i hela Stockholms stad. Men för Alia är diskussionen överflödig. Hon känner inte av några kommunikationsproblem. Man ser ju själv hur barnen kommunicerar med mig. Och alla barn på den här förskolan, fast den är islamsk förskola, så har inte deras föräldrar sjal heller. Det är inte så att alla de här barnen har praktiserande familjer eller mammor med sjal eller så vidare. Men de har bara lärt sig att det här är en människa. Så att de ser det så liksom. Jag har inte märkt att det är några större problem. Inomhus så har jag inte niqab på mig. Men då förutsätter ju det att det inte finns någon manlig personal på förskolan? Ja, alltså på den avdelningen jag jobbar på, precis. Men alltså, de flesta förskolor har inte så mycket manlig personal. Men det blir ju ändå, alltså, om du ska kunna jobba på en förskola och inte ha niqaben på dig, så förutsätter ju det att förskolan lovar att de inte anställer manlig personal? Nej, det kan de inte lova. Alltså det är mitt val. Sen om de anställer en manlig personal och jag inte vill stanna kvar, då är det upp till mig. Alltså förskolan ska inte anpassa sig för mig. Det tycker du inte? Nej. En annan sak med att jobba på förskola i niqab som många undrar över då, det är ju det här att pappor kommer och hämtar. Hur löser man det då? Det är bara att fälla ner. Det är liksom, det tar inte ens en sekund att fälla ner den, så att det... Niqab används i bland annat Pakistan och Somalia och är vanligt i Jemen och Saudiarabien. Länder som hamnar i botten när jämställdheten mellan kvinnor och män jämförs utifrån utbildning, ekonomi, inflytande och hälsa. I flera länder måste kvinnor bära huvudduk och helånga kläder, men ingen stat tvingar dem att täcka ansiktet.
Hur många som bär niqab i Sverige är det ingen som vet, men de mest insatta tror att det rör sig om några hundratal. Många är svenska kvinnor som konverterat. Stora moskén på Medborgarplatsen i Stockholm. Alia är här för att be tillsammans med svenskfödda vänner, varav några också bär niqab. De vill bemöta påståenden från alla de som menar att ansiktsslöjan bara är tradition, inte religion. De lutar sig på haditerna, olika tolkningar av det som står i Koranen. Säg till de troende kvinnorna att de bör sänka blicken och lägga band på sin synlighet och inte visa mera av sina behag än vad som anständigtvis kan vara synligt. Låt dem därför fästa slöjan så att den täcker jujubehinna. Alltså, och där har man tolkat in jujubehinna som kroppar, ansikten, halsar och barm. Och det är Hanbali ibn Kathir och Tabarani heter de som har sagt så. De har tolkat det här ordet så. Det är inte vi som har tolkat det. Men då är det ju många som menar att man måste modernisera religionen. Man måste följa med i sin tid. Och så det här är ju väldigt gamla skrifter det här. Hur ser ni på det då? Vi ser att islam är alltså en religion för alla tider och för alla människor. Därför så ska också vår anständiga klädsel alltid finnas i alla tider. Varför är det så viktigt då att man inte visar sitt ansikte för en man? Det handlar alltså om kyskhet och fromhet i religionen. Och det betyder att det finns en risk för att man inte anses vara anständig, att man utsätts för frestelser och att man blir ofredad. Alia och hennes vänner tycker att det är skönt att slippa bry sig om hur man ser ut och menar att det enda förtryck de upplever är förtrycket från alla som kritiserar dem. De ser inga problem med att deras klädsel associeras till länder som Saudiarabien där jämställdhet är ett främmande begrepp. Men fast vad är jämställdhet för något? Alla människor har, jag tycker jämställdhet är en sak, du tycker jämställdhet är en sak. Alltså man kan inte säga att det är icke-jämställt eller det är jämställt, för vi tycker olika angående frågan överhuvudtaget. Men när jag säger då att jämställdheten är beskuren i Saudiarabien, då tycker du att det kan man diskutera, det är inte helt självklart. Jag vet inte, alltså kvinnorna trivs ju jäkligt bra av att vara hemma, så att jag förstår dem. De har allting, varför ska de, alltså, de har allt. Det enda de gör om dagarna är ute och shoppa. Det är det enda de gör, för de har allting. Men om man tar då ett så ortodoxt land som Saudiarabien, tycker ni att deras samhällssystem är bra eller avundsvärt på något sätt? Alltså det enda jag skulle vara avund på, det är om det fanns ett riktigt islamiskt land. Men det finns inte. Alltså, även om det sägs att de följer sharia och så vidare, de gör inte det. Att förorda separation mellan könen, att önska sig ett samhälle med sharia-lagar och säga att kvinnor i Saudiarabien har allt är svårsmält i Sverige. Alia vill ha förståelse från samhället, men det finns de som menar att det är ett hopplöst krav. Sverige är ett av världens mest sekulariserade länder. Och det är klart att det är givet att om man insisterar på att föra in religion i en sån offentlighet, ja, då uppstår det problem. Och det beror inte på att den ena parten är islamofobisk och den andra parten är ett offer. Det beror på att man har synsätt, skilda synsätt i värderingar i grund och botten. Jag kan inte se det på något. Det är två olika sätt att betrakta världen på, så att säga. Aje Karlbom, som bott i Rosengård i Malmö och studerat politisk islam, befarar att frågan om ansiktslöja förstärker motsättningarna i Sverige. Jag tror att det här kommer att försämra bilden av muslimer. Det kommer att försämra möjligheterna för muslimer att leva som muslimer i Sverige om man har den här typen av extrema personer som gör anspråk på att få det här plagget accepterat. Ju mer de muslimska extremisterna kör på om niqab, desto mer tjänar Sverigedemokraterna på det. Och ju mer Sverigedemokraterna stämplar alla muslimer som terrorister och farliga för Sverige, desto mer stärker de muslimska extremisterna. Så att det vi ska komma ihåg är att kampen handlar inte om mellan muslimer och kristna, mellan svenskar och invandrare, utan kampen
är mellan vi som tror på demokrati, jämställdhet, mänskliga rättigheter och ett tolerant samhälle och de som inte tror på det. Det finns ju vissa personer då, även praktiserande muslimer, som tycker att ni med den här kampen för niqab förstärker främlingsfientligheten i samhället. Hur ser ni på det? Tyvärr så har de en slags rädsla från själva västvärlden på grund av det förtrycket vi blir förtryckta av västvärlden. Så de försöker anpassa sig, men problemet är att det kommer aldrig funka att anpassa sig. För Sverigedemokraterna vill inte ens ha invandrare överhuvudtaget i Sverige. Så att hur mycket de än anpassar sig i Sverige så kommer de aldrig bli blonda och blåögda. Så det spelar ingen roll. Det är på det här kontoret framtiden nu ska avgöras för Alia och andra kvinnor som vill studera i niqab. Snart beslutar diskrimineringsombudsmannen om Alia blivit diskriminerad av komvux eller inte. DO gör en strikt prövning enligt lagen och tänker inte väga in någon risk för ökad främlingsfientlighet. Det är ju väldigt farlig och väldigt bekväm väg att ta i resonemanget. Men jag kan ju aldrig utifrån mitt uppdrag driva frågor mot diskriminering utifrån tanken om att jag måste vara medströms med diskriminerande strukturer av rädsla att det skulle skapa en opinion. Om det är någon som måste stå upp för rätten att vara aktivt troende i Sverige så är det väl jag. Men redan nu säger skolborgarrådet att hon inte tänker respektera DOs beslut om vuxengymnasiets förbud mot ansiktslöja blir klassat som diskriminering. Nej, absolut inte. Utan då får man ju ta en förnyad diskussion och se om man kan driva det vidare i domstol. Det tycker jag är väldigt synd. Vi kommer att ha fler av den här typen av konflikter i framtiden. Men de går att lösa om det finns den politiska viljan att faktiskt se till att ge uppdrag till skolledare att ni har en skyldighet att ha en dialog, ha en diskussion. Lös det här lokalt. Alias ärende kan få vandra hela vägen ända upp till Högsta domstolen. Och får hon rätt också där kommer nya politiska krav att ställas. Ja, då får vi faktiskt titta över vår diskrimineringslagstiftning. Alia själv avslutar sin barnskötarutbildning med ofullständiga betyg eftersom hon aldrig fick någon praktikplats under hösten. Hon funderar på att ta igen det senare om skolan tvingas att ändra sina regler och tillåta niqab. Så jag har hopp och jag tror på att det kommer klassas som diskriminering, för annars hade jag inte anmält det till det. Tror du att det kommer att kännas som att det var värt allt det här? Alltså för mig, oavsett om det blir klassat som diskriminering eller inte, så har det varit värt det. Jag har i alla fall visat vad jag känner och vad jag tycker är rätt liksom. Ett reportage som väcker många frågor. Och för den som vill så går det bra att gå in och chatta på tv4.se nu direkt efter programmet. Det här var allt vi hade att bjuda på ikväll. Men missa inte nästa veckas Kalla fakta, som för övrigt är det sista för säsongen. Då ska det bland annat handla om rättegången mot stjärnkusken Åke Svanstedt, som står åtalad för anstiftan till djurplågeri. Vittnen som hotas. Det är allt från hot på att jag skulle få stryk, hot till livet. En stjärnkusk anklagad för djurplågeri. Vi har ju den kungliga svenska avundsjukan. Det är framgångsrika hästmänniskor. Och varför skulle de då behöva syssla med olagliga träningsmetoder? Ett avslöjande som skakade svensk travsport.